Sändning om 20 sekunder. Då börjar vi med en lätt utzoomning på kamera 1. 18, 17, 16, 15, 14, 13. Programledare på plats. 12, 11, 10, 9, 8, pass på kamera 1. 7, 6, 5, 4, 3, 2, kamera 1. Nu. Coming to you live from downtown Falun, the most popular show on air, The Late Slay Show. In a world with hundreds of late night show hosts, here comes the one to slay them all, Wille Pöjärvi. Hallå, vi är tillbaka. Dalsudden TV är tillbaka och The Late Slay Show är tillbaka. Härifrån Falun, Dalarna, Sverige. Oh wow, publiken, hela scenen. Jag får gåshud, för att det var faktiskt så att för några månader sedan så kom Nils Andersson, ordförande här på student-tvn, och frågade mig: vill du ställa upp på en ny Slay Show? Och jag måste ju medge att det var ju lite tungt och lite nervräckande, om jag säger så, när han sa det. Jag vet inte om man kan toppa den förra liksom. Så jag satt och tänkte det och bara, men det är så här legender blir till. Man måste sätta sig in dit. Ja, men i alla fall. Jag måste berätta lite om upplägget här. Det är ju så att i och med att vi är en ny generation, en renässans på student-tvn, så måste vi tänka lite nytt. Så upplägget är att vi kommer ha paneler, lite intervjuer med studenter och så lite roliga inslag däremellan. Men kanske viktigast av allt är ju att i och med att vi är nyformade här så vill jag att ni går in på våra sociala medier på Facebook och Instagram. Twitter håller på att jobba ännu med. Elon Musk måste det säga approve och sånt. Men jag tycker att ni borde i alla fall gå in och söka hit. Ni kan stå bakom kameran, ni kan vara här framför kameran. Eller så behöver ni inte göra något alls. Bara ni är student här på den här föreningen. Men jag tycker att vi ska börja gå ut till vårt inslag. Och det är ju så att i och med att samhället just nu lider under en inflation och en potentiell lågkonjunktur, så måste civilpersoner ta nya metoder för att kunna överleva dessa troubled times. Och vårt ordförande Nils Andersson, han har en metod för att lösa detta. Inne på mediehuset finns det väldigt mycket pant efter folk som har suttit och klippt film och druckit Red Bull och cola och vad det nu än är. Det finns jättemycket, så den ska vi ta och panta så jag har råd att köpa mina nudlar. Dags att sno lite pant. Oh shit, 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 shit. Det var nära ögat. Folk vinkar alltid åt en kamera. Jackpot. Vi har stopp i stora pantmaskinen igen. Fixar det. Ja. Och den lilla. Dagens resultat av all pant från mediehuset vart 191 spänn. Maskinen krånglade lite svart. En med 10 och en med 181 kronor. Det tycker jag är bra. Det blir många nudelpaket. Så det ska gå att köpa nu. Tillbaka till studion. Pant, men att stjäla hårddiskar här på mediehuset, det ska ni inte göra. Hashtag justice for the victims. Men nu, det var ju så att Halloween var faktiskt för några veckor sedan. Och det är faktiskt den enda årstiden
och högtiden då faktiskt vampyrer kan få löka på dansgolvet och inte dö. Men i och med det så har vi några gäster här. Maja Nordlund Johansson och Ida Körnhagen. Hallå, välkommen, en applåd tycker jag. Ja, så vad tycker ni om Halloween egentligen? Bästa årtiden. Älskar att vara någon annan, för jag hatar mig själv. Oj, det lät intressant det där. Mm. Men liksom, lägger ni Halloween före en påsk och jul och sånt? 100%. Absolut. Alla dagar i veckan. Absolut. Oj. Ja, det är en klassiker där liksom att Kåre har ju sin årliga fest, liksom Halloweenfest. Var ni på den? Jag var inte på den, jag var sjuk, så jag missade. Tyvärr lite nog. Jag var där. Du var där, hur var det? Jag minns inte hur det var. Du minns inte hur det var? Men jag hade nog kul. Det låter ju bra, det låter ju... Mm. Ja, men det, i och med att det var Kåre så är det faktiskt så att vi har, som ni ser, monitorn där. Vi kommer lägga upp några bilder från kostymerna som var på Kåre. Och jag tycker att vi ska rata dem från 1 till 10 på utseendemässigt och kreativt. Så är ni redo? Ja, vad är det här? De här känner jag inte igen. Jo. Jag är en av dem. Men vad ska de vara utklädda till? Ser ut som någon sån här epa-åkare. Ja. Jag vet verkligen inte vad det ska vara för någonting. Mm. Eller? Ja, det är jävla precis. Det verkar som att man håller i hand. Ja, det är alltså, jag kan inte avgöra vad det är för något. Det ser bra ut alltså, det är kul. Dynamiskt du gör, om man säger så. Men jag vet vad jag... Vi har lite tekniska struligheter här i studion. Hallå? Prata i samma mic. Ja, men... Min mic funkar inte. Ja. Nej, jag vet inte riktigt vad de ska utklädda till. Det ser ut lite som högskolans ovikultur typ. Men... Oj, ja det gör det faktiskt. Ja. Alltså, vad var raten 1 till 10? En stark 3. 2. Okej, jag ger en veto. Nu tar vi nästa. Jaha. Det här. Willy Wonka crew. Yes. De där känner man igen. Det här är ikoner. Ikoner allesammans. Ja, definitivt. Det här, 100 av 10. 100 av 10? Ja, det jag tyckte var jävligt bra. Snyggt gjort. Mm. Det är kreativt, men jag lägger veto. Jag vill inte vara med för delaktig här. Ja, så vi tar nästa. Ja, Elin. Verkligen, DIY Queen. Ja. Jättefint. Det blir bara bättre och bättre för varje år med Elin. Mm. Men är det här bara någon random kostym eller ska det här vara någon karaktär? Jag tror det är bara något hon kom på. Ja. Ja. Det är ändå lite pluspoäng tycker jag. Hon har suttit och sytt varenda sugrör för hand med nål och tråd. Oj. Mm. Galet. Där kan vi faktiskt säga att det är en ren slay om jag säger så. Definitivt. Så vad ratar ni då? Ja, definitivt en 10. Ja. Ja, det är en slay men jag lägger också veto på den. Men vi tar till. Ja, manus. Inget manus utan anus. En liten kärna så här. Ja, det där censurerar vi ut på efterhand. Men vad tycker du om ratingen? Jättegulligt. Ja, Maleficent. Alice. Vi har Jasmine. Vem ska du? Askungen. Och Belle. Och Belle. Mm. Ja. Det gillar jag. Väldigt söta. Klassiskt, så här tjejgäng när man går ut. Prinsessor, det är always go home. Mm-hmm. Yep. Så, är det en siffra på det? 10. Jag skulle säga 9. 9? Ja. Ja, kanske. Jag är inte så tjejig. Så, de är gulliga, men jag är 9. Intressant, ja de var faktiskt bra, det håller med om. Men som ni vet så är det ju en klassisk veto på den också. Jag tycker att ska vi ta den sista innan vi börjar avrunda. Ja, vad säger du om här? Den är ikonisk. Klassisk. Japp, fin, bra. Ja, så det känns ju lite... Man har sett det lite. Det är som en klassiker, du vet. Alla är joker på Halloween. Mm. Det är lite den. Det vet no offense, på. Men... Alltså, den är jättefin, men... Alltså, den men, är lite enkel, liksom. Ja, lite basic, absolut. Ja. Men ändå, liksom, solid 8. Ska jag säga. Jag är en 7. Ja, som sagt, jag vet inte. Har vi något till vi kan erbjuda? Någon ny bild? Nej, det kanske vi inte har. Men då tycker jag att vi kan avrunda det här. Tack för att vi kom. Tack själva. Tack. Ja,
Men nu ska vi till något annat. Det är så på mediehuset så anordnade filmgiganterna Alexander Ekre och Christian Ingels en filmtävling. En 9 timmars filmtävling till och med. Och ja, det här är ett stort initiativ för att, liksom, för att få igång Falunwood och deras filmindustri ska blomstra. Då måste visioner uppfyllas. Så jag har faktiskt med mig idag ett exklusivt titt på Mellanklass Micke. Publikens vinnare i denna tävling. Micke Lindqvist. Ja, just det. Vi skulle ja, det var paddel idag. Ja. Ja, men Göran han åker på också eller? Ja. Nej, men det blir hur bra som helst. Det var någonting jag skulle fixa med. Förlåt, jag håller på att städa lite bara. Men det var någonting som jag skulle göra idag, vet jag. Men helt klart. Ja, just det. Ja. Ja, men Göran han skulle med också då eller? Ja. Ja, precis. Borta vi. Ja, du vet. Borta vi. Ja, förlåt att jag skriker, men det är lite ansträngande. Jag är med soffa och grejer nu. Frugan har ju lämnat mig som du vet. Ja. Ja, men ja. Ja, nej men precis. Ja, men det blir det blir strålande. Jag ska käka lite frukost. Och så ringer det. Ja, det ringer lite i andra änden också. Jag tror det är frugan som fan. Jag tror det är frugan. Nej, inte till dig. Det var vetekakan alltså. Ja, precis. Men du, vi hörs sen, gör vi. Ja, det blir bra det. Ja, bra. Hej. Ja, men vet du vad? Alltså, nu, jag är på. Ja, men jag ska ju iväg på det här nu. Ja, men okej att jag har glömt. Vad heter hon? Lina nu. Ja. Men jag får väl ta henne efter helt enkelt. Ja, namnen. Ja, den ligger här. Just det. Ja. Ja, men vet du vad? Nej. Vet du vad? Jag får ringa upp sen. Nu. Ja, det börjar bli. Nu har jag blivit jätteont om tid här. Ja. Just skorna. Nej, det är jag. Lite anfådd. Jag joggade lite till bussen bara. Men... Ja. Okej. Okay. Ja. Nej, men det är ingen fara. Ja, men då kör vi imorgon istället. Ja, det blir strålande. Perfekt. Ja, skitbra. Yes. Ja, vi hörs. Ja, det är bra det.
Ja, det var medelklass-Micke. En av de flertal filmerna som skickades in till den här festivalen. Och med mig idag har jag ju faktiskt en av filmgiganterna, Alexander Ekre. En applåd tycker jag. Kul att vara här, kul att vara här. Ja, det är hedrat att du vill ställa upp på den. Ingen fara alltså. Jag måste ju bara fråga dig nu liksom. Att i en filmfestival, tävling, med 9 timmars film. Hur fick du den idag? Ja, men det är jag och min kompanjon Christian som tyvärr inte kunde vara här idag. Han är i Norge och tittar på Swedish House Mafia, den jäveln. Oh. Men vi håller ju på att skriva C-uppsats just nu och vill hitta något att bryta av från det lite. Och då kommer vi att tänka på de här 24-timmars filmerna vi gjorde i ettan. Så ville vi utmana oss själva och göra en film på 9 timmar istället. Jag tänker så här, nu gör skillnaden mellan 24 timmars och 9 timmars. Hur stor är skillnaden just? Det känns som att det måste vara en rejäl skillnad om man har en hel dag på sig och bara 9 timmar. Ja, alltså det tror jag. Det blir ju avsevärt mer stressigt. Och det, ja, jag fuckade upp lite där och sov lite länge. Så jag fick egentligen bara 7 timmar på mig. Men då tänkte jag, ja, man får ju tänka om lite. Så jag anpassade mig och bara, ja, men jag hinner inte klippa. Så då gjorde jag min film bara i en tagning. Och ballade ner i timeline och sen så la till lite ljud. Det låter liksom så här. Låter som att du blev en autör där med lite, en egen vision, experimentellt liksom. Autör all the way. Jag fick lite hjälp av min kompis Elvira som fick spela ett plastfolierat monster. Men utöver det, ja. Men hur gick det, alltså om du var med i tävlingen själv då? Ja, precis. Ja, okay. Jag och Christian deltog båda. Och så hade vi lite kriterier som de här filmerna skulle, ja vad säger man, baseras på. Så vår kompis Elinor som är ordförande i DURS, eller vad heter det, Dalarna studentradio, kom på ett tema och 3 saker som skulle vara med. Och temat var ett hinder på vägen och sakerna var ett gosedjur, en tandborste och plastfolie. Jag måste fråga, hur många filmer var det som blev i slutändan med på den här tävlingen? Till slut fick vi 7 filmer som skickades in och tävlade. Plus en bonusfilm. Oh. Ja, det var Christians kompisar som var med. Och de hade typ filmat en vlogg när de åkte på någon finlandskryssning med sina föräldrar. Ja, den passade tyvärr inte in i kriterierna och jag tror den hade gjorts på mer än 9 timmar. Så den strax. Men hur var det då? Som sagt, medelklass Micke, den vann ju publikets pris, hörde jag. Vad hade ni för kategorier? Var det typ, ja, kan du beskriva lite mer om det? Egentligen inte några kategorier. Vi hade publiken som fick rösta på vilken film de tyckte var bäst. Sen Kult delade ut ett pris och Dure delade ut ett pris. Så egentligen var det bara de kategorierna som fanns. Det enda som krävdes var ju att man hade de här 3 sakerna och man följde temat. Då var man berättigad att vinna de här priserna. Så sagt, det är ju första året ni har gjort den här tävlingen. Kan ni tänka er att det här blir som en ny tradition här på Mediehuset? Att ni ska göra nästa år eller? Nej, tveksamt. Vi slutar ju nu. Men jag kan avslöja att Christian, han är inte bara i Norge för att se Swedish House Mafia. Han är ju där för att försöka få igång det där 9 timmars filmmaraton där. Så vi expanderar faktiskt till Europa. Så ni är lite så här businessman ändå i allt det? Ja, det är Christian som är... drar i de trålarna, men ja, det är ju kul grej. Jag vill bara tacka för att du kom hit, tycker jag. Ja, men du, stort tack att vara här. Superkul. Jag tycker en applåd till Krille. Eller till Axel. Men också en applåd till Christian. Det tycker jag också. Han ska också ha lite cred. Ja. Men nu däremot ska vi vidare till Mediehuset också. För det var ju så, den här veckan så utlöstes brandalarmet. Men det var inte för att någon använde Firefox istället för Chrome på datorn. Det var ju så att en popcornpåse började brinna, eller inte brinna, ryka då. Så en i produktionen, eller flera i produktionen, har haft lite filmmaterial som de vill jättegärna visa er här. Det var torsdagen den 10 november som räddningstjänsten åkte på ett larm till Mediehuset i Falun. Anledningen till larmet? Popcorn. Studenter fick utrymma och lektioner fick fortsätta på parkeringen tills larmet stängdes av. Det är en liten tur att kan vänta skolklassen.
Har du bränt något igen? Ja, det är någon som har bränt något igen. Ja, du. Det är några brända popcorn. Så kan det gå. Det är inte jag. Nej. Du är hjälten som tog ut dem ur byggnaden. Som Billy Joel hade sagt, we didn't start a fire. Eller som Bill Clinton hade sagt, I did not have sexual relationship with that popcorn. I did not. Men nu ska jag i alla fall vidare till mitt egna matlagningsprogram. Jag kallar det här lite dystopisk inslag. För att det är så, jag och matlagning, vi går inte så mycket ihop. Jag brukar jämföra mig med Schrödingers katt liksom. Antingen lever katten eller så är den stendöd. Men nu är det faktiskt dags att kolla på det här inslaget. Så let's take a look. Jamie, du måste förstå att jag och Ramsey, vi är på dåliga villkor just nu. Jag måste gå nu. Här, tjena. Det är bara kom in. Jag hade lite business-galsa, du vet. Ja, i alla fall. Välkommen till mitt kök, till mitt crib. Som ni alla vet så är det här en ny generation av Dalsten TV som har börjat pågå. Och i och med det måste vi ha ett nytänkande program med nytänkande idéer. Så det här är Villes matlagningstips. Och som de flesta vet om mig så är jag en pionjär inom matindustrin, om man säger så. Så jag vill inte slösa er tiden av er, men jag tycker så här nu att nu ska vi ta och köra lite igång. För att jag ska laga en av mina favoriträtter jag någonsin har gjort. Räkor och snabbnudlar med lite grillkrydda på. Let's go! Ja, för att börja med det viktigaste är att vi måste ha något att lägga nudlarna i. Så ta en kastrull, whatever, bara du kan koka med det. Så lägger på plattan här, drar den på max. Den får låta värma det ett tag. Lite vatten. Perfekt. Som ni ser, den här är rätt så liten, men det är för att, som sagt, jag har inte diskat min andra kastrull. Min main, som jag säger så. I alla fall, medan vi väntar på att den här ska koka så måste vi kanske börja förbereda räkorna. Och här har vi the bad boys. Räkor i lake, som jag brukar säga. Whatever. Ja, det gör inte så mycket mer nu. Nu måste vi bara sitta och vänta. Ja. Nu, the good stuff is happening here. Säkerhet ska jag försöka klippa upp den alltid. Man kan inte lita på mina fingrar. Sagt om ni vill testa det hemma så är det bara att köpa Samyang Ramen, kryddstark spicy flavor. Man får välja om man vill liksom ha ett paket eller två paket. I och med att jag äter mina nuggets så känner jag att magen kanske inte klarar av två nudlar idag. Så jag tar ett paket. Nu är det bara att börja koka de här bad boy nudlarna. Perfekt. Som sagt, nudlarna får sin konsistens nu. Om man har den mellan 8 och 20 på spisen brukar den bli... Den blir bra. Det var så. Så jag sa ju tidigare att jag var en pionjär och allt. Men jag är också en pionjär inom så här, alltså miljövänlighet. Så istället för att typ ta fram en extra sked så här, då blir det bara mer disk. Så jag brukar liksom ta bara gaffel och äta. Man känner att det börjar bli lite mjukare nu. Börjar tappa sin form här. Och det är bra. Nu är det så att jag måste förbereda mina kryddor. Den här smaken känner jag igen från mina indienresor. Kanske kan förbereda räkorna. Så det här är extra viktigt med att komma till räkorna. Att, för man köper ju en helt oöppnad förpackning. Så man måste ha rätt teknik för att aromerna i räkorna bara... Så det man gör är att man tar tag i den här. Tar sönder den. Då kör man 3 sekunders regeln. Man ska öppna den på exakt 3 sekunder. 1, 2, 3. Nu snackar vi. Så, nu har vi förberett räkorna. Man kan lägga upp det här fint och man kan lägga upp det på mindre grandiöst sätt. Men som sagt, det är Dan och Sten TV, Villes matlagningstips. Då måste vi ha lite mer deluxe om man säger så.
den här brukar vara bra. Sen kanske grönt, som sagt miljövänlig. Så om man vill toppa det här något extra så är babyspenat då. Så den tar fram. Men sist och inte minst är det här viktigast av allt. Grillkrydda. Sir Lancelot om den riddarna, de letar efter The Holy Grail. Och det är lite samma sak här. The Holy Grail är grillkryddan till maträtten. Viktigt. Som sagt, nu har jag inte så mycket mer jag kan göra. Sitta och röra runt lite. Men... ja, men kolla här. Nu är den klara. Man ser på färgen och konsistensen att det här är rena svärmorsdrömmen om jag säger så. Security and safety. Lägger den på nollan. Jag tipsar om att man ska vara lite försiktig så att det inte bränner sig hemma. Sätta skålen. Perfekt. Jag kan ta med, men jag känner inte att jag är så sugen på det. Viktigt också en sked nu till räkorna. För man vill inte blanda liksom vätskorna mellan nudlarna och räkorna ensamma. Viktigt att försöka ta bort vattnet. Kan vara lite svårt, men... ja, men ta ungefär lagom en mängd räkor. Grillkryddan. Den är seg den här idag. Ja. Det där borde göra ett trick. Babyspenat. Jag har faktiskt inget namn på den här måltiden, men räkor med snabbnudlar. Räkor i lake. Ja, jag tycker att vi kanske borde ta en smak. Smakprov. Mhm, perfekt. Mm. Bra mat, billigt. Det är det här man vill äta i studentlivet liksom. Mm. Kan en söndag kväll bli bättre? Hur som helst, jag vill verkligen tacka för att vi har kollat på det här programmet och ni följde med mig här. Nu ska jag gå och cranka lite Fortis i Fortnite, så tillbaka till dig Will i studion. Att laga mat eller att inte laga mat? Det är frågan det. Men för mig är svaret enkelt. Don't cook and drive kids. Ja, jag vill egentligen bara tacka för kvällens sändning. Det var en enorm ära att få tillbringa den här tiden med er. Publiken här. Alla i produktionen. Alltså, ni har lagt ner oändlig tid med det här. Jättestolt över er. Jag tänkte att jag vill avsluta denna härliga show med en barndomshistoria. När jag var liten, 6 år gammal, så gav min farsa mig en yxa. Jag tog den yxan och högg ner hans favoritträd. En dag så fick han reda på det. Han kom till mig i ilsken och sa: "Varför har du huggit ner mitt träd?" Det var då jag sa till han: "Jag kan inte ljuga för dig, pappa. Jag högg ner trädet." Han kollade på mig, emotional, och sa: "Min son, att du släja är mer värdefullt än flera tusen träd. Så keep slaying och godnatt här från Falun."